Sådär. Då har du ett antal hästar som ska flytta till en gemensam hage. Den nya hagen är kvadratisk och har lika stor area som de här fyra ursprungliga hagarna har tillsammans. Bestäm ett förenklat uttryck för sidans längd hos den nya hagen. Och Då ser jag att den här hagen är kvadratisk. Sen ser jag att den här hagen har en längd som är Y. Men jag ser inte hur stor den här sidan är. Men Då ser jag att den sidan är X och den sidan är likadan. Så därför så är den X och den är X. Och den här sidan här är lika lång som den som är Y. Så den är Y. Och Då kan jag summera de här. Så Den totala arean blir då X multiplicerat med X, alltså X i kvadrat. Plus, här har jag en hage som är Y gånger X. och Den här är X gånger Y. och De här hagarna är ju likadana. så Jag har två stycken såna här hagar. så Jag har två stycken och arean är då om jag sätter de här olika X och Y i bokstavsordning. så blir det X gånger Y. och så sen Den här hagen är Y gånger Y, alltså Y i kvadrat. Och sen då så ser jag att det här är ju någonting som man kan uttrycka med hjälp av första kvadreringsregeln. För jag har en parentes A plus B, så är det detsamma som, a plus b i kvadrat så är det detsamma som A i kvadrat plus 2 gånger A gånger B plus B i kvadrat. Och Här ser jag ju det att x i kvadrat, x motsvaras av a ett här, och y motsvaras av b. Ett. Så det här kan jag skriva om som parentes. x plus y slut parentes i kvadrat. Och Det här då är ju då x plus y, det är här x är en längd, y är en längd så det här är en längd i kvadrat. Och Det blir ju detsamma som arean för den här kvadraten. då. Och sidan för den här kvadraten blir x gånger y. Så Sidan på den nya kvadraten är x plus y. X plus y. Meter. Så, där har jag svaret.